Så, då har vi en video till som handlar om att programmera med Google Apps Script och lära sig ta över världen i slutändan. I den här videon så ska vi lära oss några fler tekniska delar i att koda och programmera. Vi kommer inte göra så här ashäftiga saker. Vi tar det här från början. Nu stängde jag ner kalkylbladet som jag hade just. Så kommer jag öppna samma sak igen. Jag är i Google Drive, öppnar ett kalkylblad, det som jag skapade innan. Som fortfarande heter Untitled Spreadsheet, ganska oinspirerande namn. För att komma till programmeringsmiljön så går jag via Tools till Script Editor. Vi kan se här, första cellen så anropar jag en funktion som jag själv har skrivit ihop. Nu ska vi skapa den omvända funktionen. En som tar ett Celsius-värde och matar ut Fahrenheit-värde för en viss temperatur. Och en jätteviktig sak, en otroligt viktig princip när man programmerar är att återanvända saker. Det kan man göra på så många olika sätt och en av dem är att man tar en kodsnutt som man vet fungerar. Som man kanske har skrivit själv men ofta är det någon annan som har skrivit. Och sen kopierar man den, bara använder den igen. Tjoff! Här har vi funktionen som tar Fahrenheit och gör till Celsius. Då gör vi det omvända här. Celsius to Fahrenheit. Så här. Vi har ett variabelvärde som går in. En ny variabel som vi beräknar och sen returnerar. Nu tar vi och kollar på den här formeln igen som jag googlade fram. För att omvända från Celsius till Fahrenheit. Multiplicera med 9. Dividera med 5. Och lägg till 32. Okej. Okay. Så då ska vi ta invärdet gånger 9 delat med 5 och lägg till 32. Jag gjorde rätt nu då. Multiplicera med 9, delat med 5, lägg till 32. Yes. Spara. Viktig grej att göra. Ctrl S är ju skönare. Kan vi testa här i kalkylbladet. Om vi tar typ 22 grader då. 22 vadå? Celsius. Lika med Celsius to Fahrenheit 22. Så borde vi få någonting som är typ 72. Ja. Så har vi gjort en ny funktion. Jättefiffigt. Det här är en grej. Eller så här, nu ska vi titta på några grejer för att se vad vi har gjort. För än så länge har vi bara gjort samma sak vi gjorde i första videon. Vi vill ju lära oss mer saker hela tiden. Vi har lärt oss att det är smart att kopiera. Fine. En sak till som vi ska lära oss är att skriva kommentarer. När man börjar skriva lite mer text, nu har vi två stycken funktioner här. Förr eller senare så kommer man glömma bort vad man har gjort eller någon annan som läser ens kod och sånt där. Och då vill man ha kommentarer som förklarar vad det är som händer. Jag gör en ny rad ovanför den här funktionen och sen två stycken snedsträck. Det är ett sätt att skriva kommentarer i JavaScript. Det här programspråket som används i Google Apps Script heter JavaScript. Två snedsträck gör att exekveringen hoppar över den här raden helt och hållet. Och här skriver man då människoläsbar text som då säger en funktion som omvandlar temperatur i Fahrenheit till grader Celsius. Så vet den som öppnar det här programmet någon gång i framtiden, till exempel du själv, vad den här funktionen gör. Behöver inte sitta här och gissa sig fram eller luska ut. Ta den här och kopiera ner hit. Säger att den här omvandlar temperatur i grader Celsius till Fahrenheit. Så. Spara. Kommentarer. Jätteviktigt. Jätteviktigt. Det kan man tycka är som att det här är inget tekniskt. Nej, men det är så otroligt viktigt för att få användbar kod i alla fall. Så lär dig det. Börja skriva kommentarer tidigt. Du kommer att vinna på det, andra kommer att vinna på det. En annan sak vi ska titta på här. Nu har vi ganska ologiska namn på variabler här. Vi matar in en variabel här som vi kallar för f. Det var vettigt här uppe för vi matar in någonting i Fahrenheit. Och sen så skapar vi en variabel c som här uppe betyder Celsius. Eller kan tänka sig betyder Celsius. Här blir det helt bakvänt. Det bryr sig programmet inte om överhuvudtaget. Vi får kalla de här variablerna vad vi vill. Här kan man ju då, om man vill göra det lite mer logiskt, byta namn på det vi tar in. C. C. F. F. Nu har jag bytt plats på F. F och C här. Spara. Och då vill man nästan alltid då kolla, fungerar det här fortfarande?
får vi kanske skriva om här, säg 21 istället. Tick, tick, tick. Det verkar funka. Och vi kan, det här kan ju vara lite kul. A1. Omvandla tillbaka från den där. Då får vi 72. Det stämmer. Det har vi lärt oss också. Så man kan, variabler kan vi namnge som vi vill. Det står här var framför när vi skapar nya variabler. Det behöver man inte bry sig jättemycket om. Jag har skrivit ett semikolon i slutet på raden. Det behöver man faktiskt inte heller bry sig så mycket om i den här programmeringsmodellen. Det kan vara viktigt i vissa andra fall. Testa ofta är någonting jag vill poängtera så att din kod fungerar. Det lär man sig supermycket på. Och vi såg i förra videon där det var någonting som inte fungerade. Så kommer det vara ganska ofta i de här videorna jag gör. Att jag testar ganska lite i förväg och det är meningen. För att det är nyttigt att se andra felsöka. Du kommer behöva felsöka så jättemycket. Precis som jag och andra programmerare gör. Så att se hur andra gör är nyttigt. Okej. Vi är nästan klara. Jag tänker visa en sak till som är ganska... en ganska viktig princip eller bra sak att fundera över. Här tar vi in en variabel, vi kallar den för C, som är temperatur angiven i grader Celsius. Vi räknar ut ett nytt värde baserat på den, sparar det en variabel F som vi sedan returnerar, skickar ut ur den här funktionen. Vi skulle kunna skriva så här istället. Return det här. Så tar vi bort den där. Bara skicka tillbaka det här direkt. Spara inte en ny variabel utan räkna ut och skicka ut det. Det är snabbare. Man kan tycka att det är lite elegantare. Man kan också tycka att det blir lite klumpigare att läsa. Att se här, vi räknar ut temperaturen i Celsius och sen returnerar vi det. Det är lite lättare att förstå vad det här programmet gör. Och det är en avvägning som man behöver göra ganska ofta när man sitter och kodar eller programmerar. Att vill jag ha någonting som är få rader kod och lite fiffigt och elegant eller sådär. Eller vill jag ha någonting som kanske tar dubbelt så många rader kod men är lättare att sätta sig in i för någon annan. Och det är inte självklart vilken av dem man väljer. Det beror på sammanhangen. Vi kommer se fler exempel på det framöver. Spara ska man också lära sig. Så, vi ses i en annan video.